Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figen, som har... Vad håller folk på med? Välkommen till Sims 4 igen, Family Graves. Jag har precis kommit hem från guldtuben. Festen är slut, ni ska gå hem. Hej hej. Gud vad du var blek. Så att jag hade inget avsnitt till imorgon, så jag tänkte att Sims är mysigt. Det brukar jag ändå köpa på måndagar. Nu får ni gå ut här för Storberta, Big Bertha, ska på dass. Ni får gå ut. Stå inte där och garva, ni får gå ut. Så, tack, hej. Idag ska vi äntligen följa med Maria tillbaka till jobbet, hade jag tänkt. Berta, när du har kissat och även tagit en dusch, så tänkte jag att du ska måla klart din tavla. Va? Ni bara står här och ser helt dumma i huvudet ut. Det är jättestörigt. Har du övat på din musik? Ja, det har du gjort. Vet vad du kan göra då? Då kan du skriva klart en av låtarna. Har du tränat idag? Och hon sjunger i duschen, Berta. Okej, det var en intressant egenskap. Svida om. Sådär. Hoho! Kangaroo! Kangaroo! Har han 10 i det? Nej, det har han inte. 6, okej. Vad har du för kläder på dig? Okej. Okay. Just det, vi ska fixa Bertas kläder. Till lite mer artsy-partsy grej. Är change outfit? Nej, det är plan outfit, va? Sen kanske du vill ha en ny säng. Du vill inte ha en barnsäng. Så det ska vi också ordna till Berta. Berta då är ju då konstnärlig. Jaha, ja, men det är kreativt. Och sen då painter. Ja, då så. Du fattade en liten grej där uppe, så att jag, okej. Okay. Kläder var det. Jag tänker någon typ av... Alltså, du behöver ju kläder du ska kunna måla i. Så du måste ju vara slitstarka. Kolla, blusar. Jackets. Alltså, jag skulle vilja ha någon typ av full body, ska vi se här. Jumpsuit. Är det här en jumpsuit? Ja, det är det. Suits. Det ser inte någonting man målar ut i. Robes, lingerie, apron. Det skulle man kunna måla i faktiskt. Men hon ska inte göra det hela dagarna liksom. Så någon typ av tröja här då. Det där ser ut som en bra måleritröja. Ta vitt. Det är inte så bra att måla egentligen, men... Så bara ett par vanliga jeans. Fast det där gillar jag inte där. Jaha, det var en del av det där, okej. Okay. Och sånt där... Nej, det där var bättre i så fall. Och sen bort med hatten. Jag ska inte ha en hatt. Doff. Så. Frisyr då? Den här funkar, tycker jag. Det var trevligt. Hade inte Berta glasögon? Jag blir på något sätt för mycket advokat eller liknande. Det här får bli Bertas outfit. Hon behöver bättre skor dock. Det där är inga målardojer. Tänker nog... Ja, sneakers är bra. Alltså, passar inte riktigt i byxorna. Nu är inte jag Mr. Fashion här, liksom. Sådär. Väldigt ledigt. Everyday var det. Då ska vi se, formal. Då förvandlas Berta. Kan man ändra håret då också, utan att... styled looks baseras finns. Hoho. Men det hände inget. Ew. Så. Nysch. Vad hade vi mer då? Ja, men det där blir bra. Sen ska vi se. Sport, jättebra. Sleep, jättebra. Party. Det där känns artsy-partsy på något sätt. Huh. Det där blir bra. Och sen swimwear, det blir jättebra.
Det är alltså färdigstylade saker. Retrokini, jättebra. Aha. Så. Jabba. Jag kan gå runt när han är känd sen. Dant. Får man ju hoppas att ni är nöjda också. Men jag tror det där blir bra för Berta. Så nu ska Berta måla. Får vi hoppas att Maria kommer hem snart så att de kan sova. Det kan bli en ny dag och vi kan följa med Maria till jobbet. Sätt igång. Resume. Hur går det för dig? Har du någon skill du är nära? Det är cooking där som du är lite nära. Åh, handiness. Finns något att reparera? Upgrade. Det där kan du göra. Så. Och du är 50% done. Du skriver din låt om och om igen. I din här kalsonger och njuter. Båda har fått Richards hår, men jag tror han har fått Richards näsa. Ska vi se. Och hon har fått Marias näsa, men inte öron, tror jag, va? För Marias öron är lite mer utstående. Crazy Bunny, varsågod. Säng var det, ja. Det ska vi inte glömma. Tjoff. Ursäkta grodorna, vi säljer er. Sådär, då ska vi få ett nytt rum här då till... Och det ska vara gärna sådana saker. Och jävlar vad mycket nya saker har trillat in. Surface counter ska vi inte ha, utan det är ju... Vad heter det? Storage. Oj, den var stor. Tänkte att hon skulle ha en bokhylla i alla fall. Ska man ha den i törn, tror jag. Så. Sen ska hon få en sån också. Oj, jädrar. El Gigantico. Den där kan vi ta bort. Så. Han som kan byta om och sen behöver någonstans att sova då. Och det är väl då comfort säng. Det är den vi har råd med. Som är enkel säng. Så där. Ett litet nattduksbord på det här kanske. Oj. Chillbox. Det funkar bra. Varsågod. Sådär, Berta, ditt rum. Du ska få lite nya tapeter också, tror jag. Eftersom jag är så snäll idag. Basic pastels. Här ska vi se wallpaper. Alltså, det där är väl... Är det där vi har här inne, kanske? Ja, det var det. Vi kör en sån där. Ska vi bara byta golv också? Men vi håller på till ett lite mörkare golv, tror jag. Carpet. Carpet är ju trist, alltså. Du får ett wooden floor. Väldigt ljust och fint har hon det. Väldigt modernt på något sätt. Sen har vi den där som hänger och dinglar. Den skulle vi kunna bara flytta någonstans. Den får Richard, han är lite mer, han skiter i sånt. Den får Richard över sängen där. Eller Richard säger jag. Ben menar jag. Satte jag dig på fel sida. Fel vägg nu. Oj, fel. Nej, den hänger där. Bra, tack så mycket. Rock'n'roll. Ja, vi kan speeda upp lite. Så, och så ska Richard gå och fixa den där. Och där levelar han upp den. Skitbra. Och är Berta klar här med sin första måning? Kanon. Sell to collector. Nej, det behöver inte du göra. Du får sälja dina egna tavlor. Nu är Maria hemma också. Så. 120. Bra där, Berta. Classic painting. Oj, nu ringer de. Oj, du ska till jobbet. Men stå inte där och sluta då. Hallå? Hallå?
Sluta! Du håller på att missa jobbet. Du är jättesen. Ben! Ben! Hallå? Han har fastnat. Alltså, det har, sen nya uppdateringen, det är så mycket buggar. Så, tack. Gå till jobbet, skynda dig. Yanabi! Oh, gifta mig! Jag målade klart min tavla. Du skulle ju sälja den här, sa jag. Men det är väl samma sak som att sälja den så här, va? 126, tack så mycket. Hälsa lite på din mora, du ska få classic painting, large. Så. Yo, zip! Khalifa! Jag hoppas du gjorde ett bra jobb från dig idag i alla fall. Som datorn är trasig, ja, Ben har gjort sönder datorn, eller vem det nu var. Så, vi vill ha en ny dag så vi kan följa med Maria på jobbet. Undrar vad det där blir nu då? Nu ska vi se. A local animal shelter has invited Ben to MC, microphone någonting, fundraiser, but I forgot to prepare, should you mind the internet for animal jokes and or wing it and hope for best. Wing it! Alltså, han improviserar lite. The packs a little stussy for that to throw the blah blah blah. He cuts the intro short and gets on with the bidding, hopefully this will not notice, performance was small. Han kommer sent till jobbet och gör bort sig. Dåligt Ben. Dåligt Ben, här är Ben hemma. Och Ben är skitig. Ben ska ta en dusch. Och när du har gjort det här så ska du öva lite där. Och sen ska du sova. Där, bra Ben. Ja, vi ville ha en ny dag alltså. Varför skulle han ta en dusch egentligen? Det var ju att det var skitigt. Så du kan ju ta och kasta det och sen sova. Typ sen klart. Har vi några räkningar? Nej. Och alla andra sover. Kom igen. Är du klar snart? Komplett. Så, bra. Kör! Gör rent. Gå och lägg dig. Ny dag. Så, där går Ben, eller vad säger Richard och Berta upp. Och alla ska på toa samtidigt. Vem hinner först? Vem hinner först? Då har vi alltså Richard kommer in här på innekurvan. Och det är Berta som tar toaletten först. Finuze. Du får skynda dig på toa nu. Han släppte en riktig elacking, eller? Är du klar snart? Där, bläder, klar. Oh, det var en riktig stinkare hon har lagt. Richard, dass, ljus. Sen har dottern där lämnat världens största korv till en, men det är sånt som hände. Hörru du, du är hungrig och du är klar med den här. Sell to collector och sen så får du baka lite kanske. 192, bra där Berta. Där är Maria upp också och hon ska till jobbet om ganska länge. Alla lämnar kvar korvarna i toaletten, fräscht. Ja, men du.
så. Du ska jobba om 4 timmar. Kan vi speeda upp det där? Så, han bakat lite bröd. Ish. Grab a serving. Ät lite bröd. Jag tror det är lite så här vitlagsbröd ungefär, va? Det är någon typ av gegga till där. Där står du bara titta. Du, hörru du, vet vad du kan göra? Clean up. Clean. Du är ledig. Städa. Bara lämnar han det där. Fy vad dålig han är. Kom igen Maria, vi vill med dig till jobbet. Men det hinner vi nog faktiskt inte idag. Utan vi börjar nästa avsnitt med Maria på jobbet, tror jag. Jag hoppas ni gillar det här avsnittet. Och ni kan ju alltid skriva någonting i kommentarerna. Tryck gärna tummen upp också om ni då gillar det. Om ni prenumererar tycker jag att ni bör göra det. Och här sitter de och äter bland disken. Join. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Hej!